Nu står vi i ett av våra magasin i Långasjö och i det här magasinet där lagerför vi vår målade panel innan vi skickar ut den till slutkonsumenten runt om i Sverige. Ja, det är där vi står nu. Ja, fabriksmålade ytterpaneler har ju kommit på väldigt stark frammarsch sista åren och vi var ganska tidigt med på den resan. Vi ser idag hur det går ifrån att man har köpt en omålad produkt till att man vill ha en mer förädlad produkt, målad, till och med kulörmålad, för att kunna applicera och använda i sina projekt året om. Fördelarna för kunden är ju att vi har en kontrollerad process där vi har en bräda som inte har utsatts för väder och vind och den typen av exponering innan den går in i måleriet. Vi jobbar med ett mycket välkänt fabrikat på färg. Vi har Sherwin-Williams, vi har en hög teknisk kompetens. Södra har ju många typer av fabriker och olika behov och vi levererar ett komplett sortiment som inte några andra gör idag. Och därför så har vi kunnat utveckla ett väldigt gott samarbete. Det börjar med en stock ute i skogen, in på vår industri, genom sågverk, hyvleri. En panelbräda som kommer in i måleriet, borstas rent från damm och partiklar. Vi har en förvärmning på produkten, vi målar den. Efter applikationen av färg i rätt påläggningsmängd förstås, så går den in i en takugn. Den går ut, den märks produkten för att sen emballeras. Och det Sherwin har bidragit med sin tekniska kompetens i det här, det är ju hela kemibiten. Allt vad gäller påläggningsmängder, vilken typ av färg, vilka torktider vi ska ha etc. Helt enkelt den kompetensen som inte vi besitter i vårt bolag.